Sändningen presenteras av Då ska ni vara varmt välkomna till en hel dag med handboll ifrån Gubbängsfältet i Stockholm. Det är slutspelsdags och semifinal och finalspel i Eken Cup, den här årliga handbollsturneringen. Och det är 42 upplagan av den här kuppen. Det är 8 åldersklasser, både pojkar och flickor, plus en seniorklass. Och vi ska börja här nu direkt med semifinalspelet i flickor 04. Och ser vi lite på programmet så ser det ut på det här sättet. Det är Helsingfors IFK från Finland som möter Hanviken handboll från Stockholmsområdet i den här semifinalen. Och sen fortsätter vi med pojkar 03, flickor 02, flickor 00 här under förmiddagen. Och sen är det finalspel som väntar efter det. Ja, när det gäller Helsingfors så ställer de upp på följande sätt. Har en laguppställning med Ella Alin, Stella Strömberg, Silla Talus, Janni Grönmark, Nelly Hotama, Maj Ringnell, Malva Ljungberg, Annika Jovala, Isabel Larsson, Ada Wenman, Evelina Granroth och Emily Kennedy. Gick obesegrade genom gruppspelet, vann 6 av 6 matcher. Ställs här nu mot Hanviken. Nikita Binett, Sofie Driving, Sara Driving, Amanda Helgesson, Elin Holmström, Molly Kallenvret, Moa Larsson, Hanna Liljesand, Nora Sjöberg, Sofia Thornberg, Isabella Termenius och Ida Vågensand. Så ställer de upp. Ja, det är 2 stycken felfria lag så här långt i det här turneringsspelet. Helsingfors vann sin grupp. Vann 6 av 6 matcher. Besegrade Huddinge, Tyresö, Lidingö, Sollentuna, Sannadal och Stockholmspolisen. Så det var 7 stycken lag i den gruppen. Och för Hanvikens del så var de i en grupp med 6 lag. Så det blev 5 matcher, 5 vinster också för dem. Slog GT Söder, Skuru IK, Gustavsberg, Dalare och Västermalm. Så att det är nog upplagt för en väldigt jämn match här. Och finskorna har varit mycket bra. Gjort 89 mål på sina 6 matcher och bara släppt in 43. Och vi ska ta och kasta igång den här första semifinalen och det är Helsingfors som ska inleda med bollen. Och då är vi igång på Gubbängsfältet denna tisdag. Och skottar utanför av Janni Grönmark som sen tar tillbaks bollen. Men det är bra brutet av Sara Driving. I Hanviken, men finskorna behåller bollen. 2x15 minuter är det som gäller, sett i matchtiden. Och en
tidig parad och kan Hanviken komma istället genom Driving. Elin Holmström, här är Sara Driving. Sofia Thornberg. Sara Driving bakstäm mot Thornberg. Och så blir det Helsingfors boll. Vi väntar på första målet i den här semifinalen. Grönmark till Jovala. Som letar sig in i mitten. Grönmark skjuter och skjuter utanför. Det är Moa Larsson spelar igång då för Hanviken. Thornberg. Sara Driving. Termenius finns där på vänster nio positionen. Söker passning in i mitten mot Nikita Binett. Driving. Thornberg till Termenius. Inte kommer till avslut här riktigt och finns på att ta bollen. Gör det genom Grönmark. Jovala till Janni Grönmark som skjuter därifrån. Det är bra täckt av Sofia Thornberg och Hanviken kan komma till anfall igen. Sara Driving och en svår passning ut där sen och Helsingfors IFK tar och börjar om. Tillbaka mot Jovala, men då knycker Binett den här bollen. Kallen vet fram spelbar och där har vi första målet i matchen, dit satt av Isabella Termenius. Jovala till Grönmark. Så text är bra. Hanviken och Moa Larsson spelar igång. Thornberg över till Sara Driving. Hanviken passar runt bollen bra här. Termenius, matchens enda målskytt. Ska hon göra ett till? Det gör hon. Två stycken ifrån Isabella Termenius. Jovala. Grönmark. Och Isabella Larsson. Kommer ett avslut då och det är riktigt vackert reduceringsmål. Isabella Larsson är reduceringsmålet för Helsingfors. Sara Driving och ja, de får frikastet med sig där. Hanviken. Binett spelar igång till Thornberg. Sara Driving. Kan det komma kantavslut och det blir mål av Molly Kallenvret. För det 3-1 för Hanviken. Grönmark letar en lucka och det är nära att hon hittar igenom. Janni Grönmark som är den yngsta i den här Helsingfors-truppen. Hon är född 2005, alla andra födda 2004. Hon får en ny chans kanske, men hon fångas upp igen. Det är Kallenvret som inte släpper Grönmark förbi sig. Ja, nytt försök från Isabella Larsson som har gjort Helsingfors enda tidigare mål. Och så är det Termenius som inte får den passningen. Men så är det en teknisk miss från Hanviken och möjlighet för Helsingfors att sätta upp den bollen snabbt.
Och det blir ett frikast där för Janne Grönmark. Helsingfors kan ta och ställa upp. Larsson. Jovala till Grönmark. Mycket spelar på. 9 meter redo och det är en ny fin räddning ifrån Moa Larsson i Hanviken målet. Och den hamnar hos Thornberg. Försöker komma fram där Sara Driving, men tappar då bollen och Helsingfors kan börja om. Genom Jovala. Larsson, Jovala, Grönmark. Och så letas det lucka i mitten. Larsson, så blir det inget kantavslut när bollen inte hittar ut där till Hotama. Väldigt nära att Isabel Larsson knycker tillbaks den. Sara Driving. Ut till Kallenvret. Så är det trångt där i mitten och frikast är det för Hanviken och för Sofia Thornberg. Kallenvret till Driving och så får hon inte tillbaka den här ute. Mål i Kallenvret. Malva Ljungberg sätter igång där. Helsingfors målvakten. Grönmark passar då fel rätt in i mitten. Och en ganska målsnål start på den här semifinalen. Det är två lag som man har gjort över tvåsiffrigt med mål i alla sina tidigare matcher. Båda två alltså. Driving. Termenius. Nu två av de tre Hanviken målen. Kallenvret nu på 9 meter. Termenius över på höger 9. Simon hittar en lucka fram och hittar en passning fram. Men en bra räddning från Ljungberg. Här kommer nu Janne Grönmark. Jovala. Och så ett nytt fint avslut ifrån Isabel Larsson. Ja, det är hon som har gjort båda målen för Helsingfors. Två stycken fina skott. Från långt håll sitter bort i bortre krysset där. Och då är det 2-3. Kallenvret. Termenius. Och så är det ett bra inspel in på linjen. Riktigt fint spelat och Nikita Binett gör 4-2 för Hanviken. Så kommer inget avslut där riktigt. De täcker till väldigt bra. I försvaret här i Hanviken släpper inte förbi. Stella Strömberg. Larsson kan skjuta igen, men då räddar Moa Larsson. Och bollen tar sen Sara Driving. Hittar nu med 5 minuter kvar av den första halvleken. Amanda Helgesson inne nu för Hanviken här med nummer 55. Driving. In till Kallenvret. Här kommer då Helgesson. Så går det lite för snabbt där i passningsspelet. Jovala. Grönmark. Och så är det Larsson. Hittar hon en väg fram igen. Det gör hon. Och här har vi gult kort. Och vi har matchens första straff. Och det är Isabel Larsson som ska ta hand om den. Det är hon som har gjort de två första målen för Helsingfors.
mot Moa Larsson. Och hon sätter den högt. Hon har gjort alla sina tre mål högt bakom Larsson. Så Isabelle Larsson sätter 3-4, Helsingfors enda målskytt i den här matchen. Helgesson. Driving till Kallenvret, Helgesson. Och så sätts det stopp av Hotama. Helgesson letar in i mitten, hittar fram med passningen också. Och det är ett kämpamål av Nikita Binett. Hon gör sitt andra mål i matchen. Hon sätter 5-3 för Hanviken. Ja, så försökte han stötas in från nära håll av Strömberg. Men det går inte vägen där för finländskorna. Driving till Kallenvret. Termenius. Ett markant avslut. Lite svårt där för Helgesson. Sara Driving. Termenius. Och så kommer avslutet från håll. Det motas då av Ljungberg. Bollen tar sig an Strömberg. Här kommer Helsingfors då igen. Och ytterligare en reduceringsjakt. Larsson. Om någon annan hittar rätt här i Helsingforslaget. Utöver Isabelle Larsson, men här kommer Hanviken istället. Termenius. Och in tillbaka med Sofia Thornberg in på 9 meter. Termenius. Ja, så nära att den passningen går fram, men det är Helsingfors som kan starta igång på nytt. Jovala, Isabelle Larsson och Janni Grönmark. Det handlat mycket om de där tre för Helsingfors delar kommer kant av slutet. Och en räddning från Moa Larsson. Det är Hotama som försöker. Och det blir, ja, gick väl ut vid sidlinjen där, så att fortsatt Helsingfors boll. Larsson skjuter igen. Ja, lite för högt den här gången. Driving. Här är Thornberg. Och Sara Driving kämpar kvar den bollen i behåll. Termenius blir infångad där av Grönmark. Bara knappt halvminuten kvar då av första halvlek. Och här kommer nästa chans och nästa mål. Nikita Binett. Bästa målskytten för Hanviken. Hon har gjort 3 av deras 6 mål idag. Får se om Helsingfors ändå får sista ordet här i första halvlek. Några sekunder kvar. Ska det komma ett avslut nu? Gröna skjuter över. Ja, det har varit lite mycket oskärpa ifrån Helsingfors så här långt, och det gör att de ligger under efter den första halvleken. Här har vi Hanvikens bästa målskytt, Nikita Binett. 3 mål från henne. Och vi har ju en 3-målsskytt också i Helsingfors. Det är ju Isabelle Larsson som har gjort deras samtliga mål. 2 stycken spelmål och 1 mål på straff. Men det har missats lite ifrån finländskorna. Varit en del skott utanför och en del skott över, så att det är en skärpa som måste bli lite bättre.
i den andra halvleken för deras del om de vill komma tillbaka i den här semifinalen. Finalen spelas sen senare här under dagen 12:20. Då är det final i den här klassen. Flickor födda 04, de som har fyllt och fyller 13 år i år alltså. Ja, efter den här matchen så väntar semifinalspelet för pojkar födda 03. Tyresö mot Kyrkslätt blir det då. Då blir det ytterligare ett finsk lag. Kyrkslätt från utkanterna av Helsingfors. Och det finns ju en hel del utländska klubbar som är med i den här turneringen. 71 olika klubbar totalt. Och 8 av dem är finländska. 5 stycken lettiska finns med också. 5 stycken estniska och en norsk klubb. Det som utgör de internationella inslagen i Eken Cup. Och totalt är det ju runt 500 lag som deltar. Flest olika lag. Det är Skure som har med de 34 olika från Stockholmsklubben. Det domineras ju mycket med klubbar från just Stockholmsområdet. Men också från olika delar av Sverige. Vi har till exempel Baltikov i semifinal för flickor 02. Baltikov som kommer ifrån Lerum utanför Göteborg. De ska möta Skure här senare under förmiddagen 10:20 i avkast i den semifinalen. Ja, Isabelle Larsson är nummer 14. Det är Helsingfors bästa målskytt. Ja, inte bara bästa utan enda målskytt så här långt. Med sina 3 fullträffar. Hon har varit bra där på 9 meter. Det har ju handlat mycket om 9 meter för Helsingfors. Mycket Isabelle Larsson, mycket Janni Grönmark och Annika Jovala. Inte kunnat utnyttja kanterna sådär jättemycket ännu. Och de ska ha en viken tak och spela igång den andra halvleken. De är i en 6-3-ledning. Driving där till Thornberg. Hermenius hade en väldigt bra start på matchen. Gjorde 2 snabba mål. Här är Hermenius. Ja, håller på att slita sig. Man får sen nöja sig med frikastet. Binett spelar igång. Sara Driving. Driving ut här på kanten. Det är fint spelat och det är, ja, hon trampar över så att inget mål. Kan komma här istället, men då räddar Moa Larsson. Hon har gjort ett par fina räddningar. Hermenius. Så kommer passningen in till Driving som får frikastet med sig. Hermenius, ja, försöker slita sig och det gult kort på Nelly Hotama. Och det leder då till en 2-minutare för henne. Så då blir det lite tyngre här ytterligare för finländskorna med en utvisning. Driving.
Hermenius, ja, tappar bollen. Viktigt för Helsingfors att få tillbaka den snabbt. Isabel Larsson. Har ju visat sitt fina skott tidigare. Det är gult kort på Termenius. Ännu inget mål i den andra halvleken. Ja, får behålla den i anfall. Kan komma avslut, men skott utanför igen ifrån Maj Rignell. Termenius. Minuten kvar av utvisningen på Hotaman. Termenius. Och så sitter den där i hennes tredje mål. Isabella Termenius, och om vi kan öka på då till 7-3. Utom räckhåll där för Malva Ljungberg. Kommer ett genombrottsförsök. Och det leder till gult kort och ny straff. Och då är det Janni Grönmark som är där. Andra straffen för Helsingfors. Och hon sätter den säkert. Det blir Helsingfors andra målskytt. 4-7. Termenius, Thornberg. Helge som kommer med fart. Det här är riktigt fint spelat som de rullar upp. Och Sofia Thornberg gör sitt första mål i matchen. Ja, ett väldigt vackert anfall. Ja, ser det fina passningsspelet. Helgesson, och så kommer den tillbaka där till Thornberg. Och så räddar sen Moa Larsson som har varit väldigt bra. Termenius. Och så är det Driving som skjuter över. Thornberg. Sara Driving. Fyra olika målskyttar av Ranviken. Två stycken tremålsskyttar i Termenius och Binett. Här kommer i anfall här på nytt. Här är Termenius som ja, studsar in sitt fjärde mål i matchen. Och ökar på till 9-4. Så kommer avslutet därifrån Isabel Larsson, men ja, ny räddning där från vad jag gissar är Ida Vågensand. Hon står som nummer 30 här och nummer 1 Hova Larsson, men det verkar ju ändå på tillropen som att Ida Vågensand som är målvakten. Så lite fel nummer där, men Vågensand i målet. Och
Här är Termenius, kan komma loss igen. Har räddning ifrån Malva Ljungberg. Och andra bollen blir då Helsingfors. Ja, bara ett mål för Helsingfors här långt i den andra halvleken. Medan Hanviken ökat på och gjort 3. Och där kommer nästa räddning från Vågensand. Och likadant blir det sen för Helsingfors. Ja, inte bara det utan straffkast, deras tredje. De har utnyttjat de två första och satt på ett säkert sätt. Och här sitter också detta straffkast, 3 av 3. Två stycken ifrån Janni Grönmark. Driving kommer fram och gör ett riktigt fint mål. Sara Driving kommer med full fart där i mitten och blir Hanvikens femte målskytt i matchen och de leder också med 5. Räddning ifrån Ida Vågensand. Ja, detta nu med 6 minuter kvar av matchen och Hanviken har god kontroll. Och finalplatsen är inte långt borta. Termenius. Och frikast blir det och här har vi nästa utvisning. Ja, det är på Janni Grönmark den här gången, andra utvisningen för Helsingfors. Det hemma ju såklart deras chanser här att komma tillbaka. 6-5 då för andra gången i matchen för Hanviken. Driving ska komma till avslut igen, det gör hon. Räddningen är bra ifrån Ljungberg men Hanviken håller sig kvar. Isabel Larsson. Minuten kvar av utvisningen på Grönmark. Larsson försöker hitta fram Hotama. Stoppas där av Termenius. Ja, den sitter i alla fall och Isabel Larsson fortsätter att göra mål. Det där var hennes fjärde. Termenius. Och så är det en bortkastad boll om Alva Ljungberg startar igång nu för Helsingfors. Isabel Larsson skjuter därifrån men skjuter utanför. Helsingfors alldeles strax fulltaliga. Ja, där kommer Grönmark in i spel igen. 6-6 då igen. Termenius. Ja, Termenius kommer förbi och hon gör sitt femte mål i matchen. Härlig tempoväxling och luckan får hon och så är skottet väldigt bra. Så nu är det 11-6 med 3 minuter kvar. Hanviken på väg mot final.
Ja, det där är fint gjort av Janni Grönmark. Hennes tredje mål i matchen, första spelmålet, har gjort på straffmål sedan tidigare. Ja, Helsingfors har bara två olika målskyttar. Grönmark med tre mål och Larsson med fyra. Kallen Vret. Och är det möjlighet för Hermenius. Och frikastet till Holmvikens. Ja, här kommer brytningen. Men hon får, ja, hon får tag på den till slut. Det är bra gjort av Grönmark. Men det är räddning ifrån Vågensand. Passivitetsvarning. Helgesson spelar igång. Binett. Hermenius. Kommer hon till avslut igen då mot Ljungberg. Grönmark. Över till Larsson. Och det slutar med en två minuter det där för Nikita Binett. Men det kommer inte spela så stor roll för Anviken kommer att vinna detta. Skott i stolpen, men bara knappa minuten kvar. Termenius tar sig fram igen och passar in på linjen. Så är det öppet där med en ny räddning från Vågensand. Och Holmviken är på väg mot final för flickor 04. Termenius. Ja, kanske Helsingfors ändå får sista ordet här genom Hotaman. Ja, kommer på visslan där och matchen är över. Ja, sista målet gjordes väl i sista sekunden. Vi skriver in det till 7-11. Ja, kanske var det så att det inte godkändes det där sista, men det spelar inte så stor roll. Holmviken vinner och man får säga att de gör det rättvist. En riktigt fin match i målet där av Ida Vågensand och så... Och Isabella Termenius, den bästa målskytten för deras del. Fem mål och tre mål från Nikita Binett. Och så ett mål var av Sara Driving, Sofia Thornberg och Molly Kallen Vret. Och finländskorna gjorde sitt bästa. Gav en bra kamp, men det missades lite för många avslut. Fyra mål gjorde Isabella Larsson, tre från Janni Grönmark och ett. Eller det blev då ingenting där det sista för Hotaman. Men finländskorna har spelat färdigt då i det här slutspelet. Och Holmviken kan se fram emot finalen som spelas 12:20. Så de får ladda om till den och se vilka de kommer att få möta också. Ja, härnäst så tar vi och laddar om och nu är det pojkar 0-3 som gäller om en liten stund. Tyresö handboll mot Kyrkslätt tar en kortare paus, sen kommer vi tillbaks med den matchen. Sändningen presenteras av